Mycket. Jonas Andersson i Linköping, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman. Tack ministern för svaret på interpellationen. Jag hävdar att svensk film genomgår en kris. I varje fall var det de kommersiella framgångarna och mottagandet hos svenska folket på biograferna. Statistiken från Sveriges biografägareförbund talar ett tydligt språk. Besöken till svenska filmer på biograferna minskade med 31% från 2018 till 2019. Medan biobesöken totalt sett bara minskar med 3%. Och trenden är illavarslande, även över längre tid. Med en halvering av andelen besök till svenska filmer från 2014 till 2019. Förra året hamnade inte ens en enda svensk film på 10 i topp av de som drog flest biobesökare. Det finns inte en enskild och enkel förklaring till varför det går så pass dåligt för svensk film på biograferna nu. Där håller jag med Amanda Lind. Framgång på biograferna är såklart inte det enda mått som visar på framgången i filmpolitiken. Även framgången i andra visningsfönster, till exempel streamingtjänster som vi har varit inne lite på här, är av betydelse. Och jag välkomnar även då initiativet från regeringen till förbättrad statistik på filmområdet. Oavsett detta så är framgången på biografen ett viktigt och relevant mått. I varje fall om man har en syn på svensk film som något som ska nå och engagera många. Svensk filmpolitik har stor betydelse för utvecklingen på området, så det finns ju tveklöst en anledning nu att rannsaka den politik som förs. Jag vill ju hävda att det politiska stödet för regeringens filmpolitik är svagt. Inte starkt som det kan låta i svaret från Amanda Lind. När regeringen lade fram sin filmproposition för ett antal år sedan så underkändes ju politiken på en rad punkter. Hela 7 tillkännagivanden riktades från riksdagen, och det är ju sanningen. Riksdagen ville se en helt annan inriktning. Men kritiken har inte heller upphört med tiden. Regeringen kritiseras ju för hur filmbranschen har exkluderats för mycket i den helförstatligade filmpolitiken via de branschråd som man menar inte fungerar på ett tillfredsställande sätt. Regeringen kritiseras för att man inte tar tag i frågan om produktionsincitament. Det gör att Sverige missgynnas i den internationella konkurrensen och förlorar såväl kulturellt som ekonomiskt. Sist men inte minst, regeringen kritiseras även för identitetspolitik och en styrning åt vänster när det gäller hur stöd delas ut via Svenska Filminstitutet. Och jag skulle vilja uppehålla mig just kring den biten, kring identitetspolitiken. Det är ju en kritik som har intensifierats i debatten mot bakgrund av den här allvarliga statistiken från biograferna. Att döma av hur Biografägareförbundet ser på saken så finns det problem med att Filminstitutet satsar på det sätt som man gör på mångfald. I en debattartikel i DN från december i förra året så skriver Peter Fornstam, som är ordförande för Sveriges Biografägareförbund, så här. Och jag citerar då. Men om fokus bara ligger på mångfald och man exkluderar erfarenhet och kunskap, då blir urvalet för enögt. Då sjunker kvaliteten på filmerna, vilket vi tror är en delförklaring till dagens situation. Och jag skulle vilja fråga Amanda Lind med anledning av det. Tror ministern att det ligger något i kritiken kring mångfald som framförs från Sveriges Biografägareförbund apropå krisen för svensk film på biograferna? Tack. Tack så mycket. Kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet. Varsågod. Tack fru talman och tack Jonas Andersson för den här interpellationsdebatten i en ändå väldigt aktuell politisk fråga om svensk film. Och som jag sa i mitt inledningsanförande så nej, det är självklart inte bra att besöken på svensk film på bio har minskat. Jag tycker ändå det finns anledning att nyansera bilden av att svensk film generellt skulle befinna sig i en kris. Och det var jag också inne på. Svensk film belönas runt om i världen. Vi har svensk film som når ut väldigt brett, både på bio men såklart också via andra visningsfönster. Om man tittar till statistiken de sista 10 åren så kan man ju se att totalt antal biobesök har ändå hållit sig trots allt stabilt. Medel över 10 år är 16,7 miljoner besök totalt sett på bio. Vi vet att utbudet av utländsk film har ökat kraftigt. De som har biografpremiärer, vi vet att det också kan påverka tendensen för svensk film på bio. Med det sagt så vore det såklart önskvärt att fler också tog del av svensk film även på bio. Jag tror där att det uppdraget som vi nu har gett, att Myndigheten för kulturanalys är ansvarig statistikmyndighet, kan ge oss en bredare bild totalt sett på hur den svenska publiken tar del av svensk film. Det är ett underlag för hur vi kan fortsätta diskussionen om hur vi kan stärka svensk film framåt.
Du citerar en debattartikel från, jag har inte läst den själv, men du uttryckte det som att fokus ligger bara på mångfald, inte på kvalitet. Det ska vara ett uttalande från Biografägarförbundet. Det är ju fullständigt felaktigt. Och jag hoppas att Jonas Andersson inte baserar sin politik enbart från en aktör och åsikter som framförs i en debattartikel där. Vi har en vision för svensk filmpolitik som lyder så här. Svensk film ska ha hög kvalitet och uppvisa sån bredd och mångfald av berättelser att den angår alla. Svensk film ska vara ett självklart och tillgängligt val för publiken i hela landet och attraktiv internationellt. Sen har vi ett antal målsättningar också som riksdagen har antagit, som jag bedömer att det finns en bred uppslutning bakom, som också i stora delar liknar de mål som fanns under den tiden då vi hade filmavtal. Ett av de målen lyder jämställdhet och mångfald präglar filmområdet. Men här vet, hoppas jag, Jonas Andersson, att även om vi har den typen av ambitioner för svensk kulturpolitik, jämställdhet, jämlikhet, som också grundstenar i vår demokrati, att alla oavsett bakgrund, oavsett kön, ska känna att filmbranschen är något för mig, ska inspireras att ta steget ut på den röda duken eller för den del bakom kameran. Att det är generella målsättningar ser jag som tämligen okontroversiellt och dessutom i linje med de tidigare målsättningarna som filmavtalen hade. Detta ska ju då inte prägla besluten om de enskilda projekten. Där ska armlängds avstånd råda. Där ska kvalitet och kompetens styra. Exakt hur de här stöden fördelas, det är upp till Filminstitutet. Men det finns absolut ingen koppling däremellan. Hur begrepp som kvalitet ska tolkas? Vad är kvalitet? Det är inte upp till filmpolitiken eller regeringen att avgöra, utan där har Filminstitutet och branschen en levande diskussion om detta, och så bör det vara. Jag vill ställa en motfråga till Jonas Andersson. I er budgetmotion så aviserade ni att ni vill dra ner filmstödet med 100 miljoner kronor. Det innebär ungefär 20% av det totala stödet till filmen som den statliga filmpolitiken ger. Min fråga till Jonas Andersson är, på vilket sätt främjar det svensk films utveckling framåt? Tack. Tack så mycket. Jonas Andersson i Linköping, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, Sverigedemokraterna vill se ett nytt och moderniserat filmavtal, och det framgår tydligt om man läser våra riksdagsmotioner. Och våra beräkningar förhåller sig till de kostnader för filmavtalet som fanns innan den helförstatligade politiken infördes. Exempelvis låg ju filmstödet i regeringens budget för 2016 på 335 miljoner kronor. För att gå in då på den andra delen som Amanda Lind lyfte här. Jag kan garantera Amanda Lind att det jag säger är väl förankrat i Sverigedemokraternas politik. Men givetvis tycker jag att det är intressant om andra viktiga aktörer på området landar i den här typen av slutsatser som jag lyfter fram. Och det är mycket riktigt så som Amanda Lind säger, att ett av regeringens filmpolitiska mål är att jämställdhet och mångfald ska prägla filmområdet. Och jag tycker det låter ju ganska harmlöst när man bara hör det på det sättet. Men av det här så följer ju en styrning och en politisk inriktning för övrigt från regeringen som har lett till att svensk filmpolitik har detaljstyrts mycket åt vänster. Filminstitutet ser till exempel mångfald som en kvalitativ aspekt redan vid stödgivningen. För att få stöd till filmprojekt hos Filminstitutet så krävs ju i praktiken rätt uppsättning av kön och hudfärg på personerna som medverkar i produktionerna. Filmkonsulenterna hos institutet, de ska säkerställa att i praktiken att de rätta värderingarna framträder hos de projekt som får stöd. Man har ju mål från Filminstitutet om att man ska ha hälften kvinnor och hälften män framför och bakom kameran. Anna Särner då, som är vd för Svenska Filminstitutet, hon har för ett par år sedan till och med hotat med att dra in allt stöd till manliga filmskapare. Söker man stöd så granskas ju ens filmprojekt därefter. Det gäller att anpassa sig till de vänsterpolitiska idéerna om man vill ha något stöd helt enkelt. Och när Filminstitutet gör bedömningar kring jämställdhet, då räknar man dock bort de personer som identifierar sig som något annat än man och kvinna. Och det gör ju att målen om könsfördelning blir något röriga och godtyckliga, minst sagt. Om det inte vore nog med det så har ju institutet till och med verkat för att införa obligatoriska politiserade utbildningar i normkritik för alla som vill erhålla filmstöd. Efter hård kritik så ändrar man sig dock till att bara erbjuda de här utbildningarna istället för att de skulle vara tvingande.
Och det här är ju knappast en miljö som lägger en bra grund för konstnärlig frihet och kreativitet, utan tvärtom, det är ju en hämmande miljö som likriktar åt vänster. Det här är illa nog i sig, men som Sveriges biografägareförbund också framhållit så kan ju detta försämra svenska filmers chans att leverera på biograferna. Och det här sker ju med regeringens goda minne. Det är det som är så viktigt att komma ihåg här. Det är faktiskt ni som är ansvariga, Amanda Lind. Och jag vill ju fråga med anledning av det här. Varför ska Sverige ha en politiserad detaljkontroll av filmpolitiken på det sätt som jag har lyft fram här? Med filmkonsulenter som ska agera som politiska kommissarier. Man ska hota med att dra in stöd till personer som har fel kön och så vidare. Ser ministern inte att den här typen av miljö hämmar konstnärlig frihet och kreativitet som annars skulle kunna ge svensk film ett lyft på biograferna? Tack. Tack så mycket. Kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag först måste säga att jag tycker att det är häpnadsväckande av Jonas Andersson att du pratar om jämställdhet som en vänsterfråga. Ambitionen att det ska finnas en ingång i att vem du än är, oavsett kön, oavsett bakgrund, ska känna att filmen kan vara någonting för dig. Den strävan. Det är någonting som vi har haft under många mandatperioder, även under tiden då vi hade filmavtal, vilket jag förstår att det är något som Jonas Andersson tycker att vi ska återgå till. Det ser jag som helt okontroversiellt och en positiv strävan i ett samhälle där din bakgrund inte ska spela någon roll om du ska ha möjlighet att ta plats både framför och bakom kameran. Men med det sagt så vill jag vara väldigt tydlig där. Det ska inte styra det konstnärliga innehållet. Kompetens och kvalitet ska vara i centrum. Och det är Filminstitutet som, helt i linje med principen om armlängds avstånd mellan politik och institutioner, tar beslut om vilka filmer som får stöd. Filminstitutet ska dessutom utse råd med sakkunniga som ska bistå i utformningen av det filmpolitiska stöden. Och det här är en fråga som självklart Filminstitutet måste jobba med i löpande och nära dialog med branschen, vilket man ju också gör. Jonas Andersson lyfter frågan om utvärderingen av, eller om branschråden, som inte har fungerat så bra. Och det är sant att branschråden var ett av de områden som Statskontoret pekade på där det fanns utmaningar. De hade inte utformats och landat helt optimalt. Nu har Filminstitutet, vet jag, skruvat på detta också. Det var också något som vi har fört dialog om under året. Och både jag och de representanter från branschen som jag har pratat med har ju förhoppningar om att de här branschråden ska funka bättre framåt. När den nya filmpolitiken formulerades så måste vi komma ihåg att syftet med det var att få till dels en stabil finansiering och dels goda samverkansformer för filmen framåt. De gamla filmavtalen ansågs ha spelat ut sin roll och inte fungerade på ett optimalt sätt. Den nya politiken togs fram efter en väldigt lång fas av dialoger och utredningar och har nu varit i verket under ett antal år. Den filmpolitiska visionen är bred på det sättet att man sätter kvaliteten i centrum, men att man också vill att den svenska film som produceras ska ha förutsättningar att nå alla, oavsett vem du är och oavsett var du bor i Sverige, bredd och spets. Målen liknar i hög grad de mål som fanns under tiden för filmavtalet. Vi har säkrat ett armlängds avstånd mellan politiken och utförandet eftersom Filminstitutet agerar självständigt vad gäller stödgivningen och dessutom har olika aktörer med sig i stödet i de råd som man tillsätter. Omställningen av filmpolitiken var ett stort steg och precis som alla reformer så har det ju både framgångar och bakslag. Det behöver tid att landa och vi behöver nu när det är en statlig politik också som andra delar av kulturpolitiken så behöver vi löpande utvärdera detta. Där delar vi helt den åsikten. Men att lägga fram i sitt budgetförslag för 2020 att ta bort 100 miljoner till filmen och tro att det ska gå att utforma ett nytt filmavtal utifrån ingenting, det köper jag inte, utan det skulle innebära en slakt av filmanslagen. Så det är klart att det skulle innebära en förändring och en försämring för svensk films förutsättningar. Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Jonas Andersson i Linköping, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman. Ja, tack Amanda Lind för det svaret och jag välkomnar ju såklart om det blir en förbättring gällande branschråden. Sen vad gäller hur vi ser på filmstödet, alltså de nivåer som vi ligger på till exempel för i år, de är ju ändå högre än vad man låg på 2016 i regeringens budget. Så att den kritiken förstår inte riktigt jag, om jag ska vara ärlig. Sen i anslutning till frågan om hur dagens politiserade detaljstyrning i filmpolitiken påverkar svensk films framgång på biograferna så vill jag lyfta den här frågan i ett lite bredare perspektiv ändå.
Amanda Lind och andra regeringsföreträdare har ju återkommande gett sig på Sverigedemokraterna med anklagelser om att vi skulle vilja begränsa konstnärlig frihet, komma med politiska diktat i kulturen och så vidare. Amanda Lind har till och med kallat Sölvesborg för ett skräckexempel med hänvisning till kulturpolitiken. Men i själva verket är ju Sölvesborg naturligtvis en väldigt mycket mer välmående kommun än många av de dystopier som Miljöpartiet har varit med och skapat, där det sprängs och skjuts var och varannan dag samtidigt som bidragen skjuter i höjden. Det är regeringens kulturpolitik som är ett skräckexempel. Man kastar jättestenar i glashus när man angriper Sverigedemokraterna på det här sättet. Se bara hur det har gått med den helförstatligade filmpolitiken. De kommersiella framgångarna och framgångarna av svenska folket uteblir på biograferna. Istället hårdsatsar man på vänstervridna idéer om jämställdhet och mångfald. Budskapet från regeringen är att det är viktigt att hålla sig inom åsiktskorridoren om man vill ha några bidrag att komma fram sig i Filmsverige. Och då vill jag fråga med anledning av det. Kan det vara så att regeringen och Amanda Lind ger sig på sverigedemokratisk kulturpolitik och Sölvesborg för att rikta fokus bort från den politiska detaljstyrning som sker på kulturpolitiska områden som man själv är ansvarig för? Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, som Jonas Andersson försöker göra och utgå från statistiken på biografbesök på svenska filmer under ett år och därigenom utmåla att hela den svenska filmen och hela den svenska filmpolitiken är i kris. Det är svagt. Att hänvisa till de övergripande målsättningarna, kulturpolitiska målsättningar som är helt gängse, att jobba för jämställdhet, att jobba för mångfald på ett övergripande plan men som naturligtvis inte ska styra innehållet. Det är också häpnadsväckande. Vi vet att vi la om den nya filmpolitiken. Det krävdes stort arbete. Nu har vi säkrat stabila förutsättningar, stabil finansiering. En finansiering som Sverigedemokraterna vill rasera. Man har högt tonläge i debatten. Man pratar om produktionsrabatter som ju såklart vore bra. Det är inte bra för Sverige att vi inte har detta. Fanns produktionsrabatter med i Sverigedemokraternas budgetförslag för 2020? Svar nej. Stenen i glashusen är många från Sverigedemokraternas sida. Och att nämna Sölvesborg som ett exempel där man målar ut en särskild genre inom konstområdet, utmanande samtidskonst, mänskonst, som den sverigedemokratiska kulturnämndsordföranden lite raljerande, svepande kritiserar och säger att det ska inte finnas i det offentliga rummet i Sölvesborg. Det är som att vi skulle peka ut en viss genre inom filmpolitiken och säga att det ska inte få stöd. Det gör vi inte. Det är Filminstitutet som avgör vilka projekt som får stöd. En bred dialog mellan olika aktörer av branschen är helt självklart för att den svenska filmen ska kunna utvecklas starkt framåt. Jag och regeringen kommer att ta vårt ansvar. Vi ska fortsätta föra dialog med branschen och också fortsätta kontinuerligt utvärdera den svenska filmpolitiken. Men som Jonas Andersson vill göra, slakta anslagen till svensk film, det är inte en hållbar lösning för svensk film framåt. Tack. Tack så mycket. Debatten med anledning av interpellation 279 svensk